jag bara sitter allt. Varenda liten bil har inte varit super som vi sitter där. Han är bara på ännu mer fast.
vatten. Om jag ramlar i kan jag simma. Nej. Det är mjukt. Kan du komma och ställa dig här, gubben? Pappa, men vad har du kommit av? Ja, då får du.